Ja, nu står vi på Malmö Arena här. Vi ska prata med 2 stycken killar och tro mig, ni är inte berusade. Ni ser faktiskt ett par så här. Nu ska vi se, kan ni komma närmare lite tillsammans? Närmare. Tjena. Vad heter du? Emil. Och du heter? Erik. Vad sa du? Erik. Erik och Emil. Okej. Varför gillar ni Malmö Rektor så mycket? Berätta. Du vet inte? Bara för den bästa lagen ju. Spelar ni hockey själva? Ja. Gör ni det? Okej. Vilken lag? UT. Ja, just UT. Okej. UT heter det. Okej. Vad spelar du för position då? Center. Och du spelar? Forward. Okej. Vilken av er två är den grymmaste spelarna? Jag tycker lika. Ni tycker ni är likadan? Okej, ni är ju tvillingar, eller hur? Brukar ni tänka samma sak samtidigt? Är ni väldigt duktiga när ni spelar tillsammans? Ja. Det är ni? Okej. Och ni skulle säga, nu spelar ni matcher och sådana saker. Och supportrarna får titta på detta. Vad skulle ni vilja säga till dem? Skulle ni vilja att de kommer in till fler matcher och sånt? Och kolla på er och heja på er? Ja, det vore kul. Kan ni säga det så här? Kom och titta på oss när vi spelar. Säg det. Till kameran där. Kom och titta på oss när vi spelar. Ja, och så ska ni vinka till allihopa där borta. Vinka. Så, ja. Då tackar vi. Fantastiskt kul. Tack så mycket. Kina, hur länge har du jobbat med? Du jobbar här på Malmö Rättvås, eller hur? Jag jobbar på Malmö Arena, ja. Okej. Hur länge har du jobbat med detta? Sen det startade, 6 november. Okej. Trivs du bra? Mycket bra. Gillar du hockey? Jag gillar hockey. Du gör det? Nu gillar jag det ännu mer. Okej. Du har aldrig sett Magnus Ståhla så här alltså? Nej, det var första gången. Okej, vad tycker du om det? Hur känns det så spontant så här? Det är så att man blir en nyvunnen respekt för honom eller tycker du att... Jag tyckte att han pratade med mycket engagemang. Jag tyckte han gjorde det väldigt bra. Ja, precis. Du kan ställa dig bakom det och stödja det alltså? Okej. Under matcherna så här, vad brukar du göra? Nu jobbar jag ju under matcherna. Ja. Så jag tittar till det lite då och då. Men jag är inne och hurrar så mycket jag kan. Ja, precis. Men vad gör du mer specifikt under matcherna? Ja, vi står ju för service och säkerheten här. Wow! Ja. Så att medan vi är där inne och njuter så står du här ute och jobbar och ser till att vi har det bra. Exakt. Det är beundransvärt. Nu berätta, om du skulle säga till alla som brukar vara där inne, som inte brukar göra det du gör. Vad skulle du vilja säga till dem? Vad skulle du vilja hälsa till dem? Berätta lite grann till exempel varför du gillar att göra ditt jobb så mycket. Förutom lönen då, men jag tänkte på, du vet, supportarna, stämningen och allt det här. Att jobba på en arena så här som Malmö Arena är speciellt. Det är det? Ja, här är så härlig stämning. Okay. Folk är glada, kommer hit med förväntningar. Sen kan de gå och ledsna ibland och bli ibland går de ledsna härifrån och reaktioner och så. Men det är en djup, härlig stämning. Okay. Är det bästa då med att komma till jobbet när det är match och sånt? Eller? Är det då det är folket alltså? Ja, det är folket. Ja, ni hörde det. Och hon gillar er. Då ska vi säga tack. Vinka till alla supportrar. Tack. Nu ska vi bara snacka med en legend här från Malmö Rättvås. Ja. Jesper Mattsson var det, va? Ja, det stämmer. Det stämmer, det är bra det. Man ska ha koll på detta. Hur känns det att vara tillbaka? Ja, det är kul. Det är skönt att vara hemma, som jag brukar säga. Ja, precis. Ja, det är fantastiskt. Hur länge har du varit borta nu? 6 år har jag spelat i Färjestad. 6 år? Och du har ändå behållit hus och alltid där hemma? Huset står kvar, ja. Vi visste vi skulle tillbaka en vacker dag. Okej, visste du att du skulle spela för Malmö Rättvås igen? Ja, visste jag väl inte, men jag hoppades att de en dag när jag ville flytta hem att de var sugna på att ta tillbaka mig. Vad tyckte du om mottagandet idag när de presenterade dig? Ja, det värmde i hjärtat. Det var ju fantastiskt kul. Och vad säger du nu? Har du fått träffa mycket Magnus innan, eller är det så första gången? Nej, jag har snackat med någon gång. Så du känner inte honom lika väl som de andra? Nej, inte riktigt, men jag har träffat honom någon gång i alla fall. Vad tycker du om det han säger nu? Vad har han sagt? Killen är ju grym på att tala. Ja, men jag tycker det är helt rätt. Det var ödmjukt och framförallt det här med att man måste älska spela Malmö, jobba för Malmö och älska Malmö som supporter. Jag tycker han är helt rätt ute. Bra. Jag hoppas verkligen att fans och publik och allting kommer till att stötta oss. Precis, det känner också ska bli en rolig sak. Jag har sett alla matcher på tv nästan. Precis. Malmö har spelat, så att det ska bli skitkul rent ut sagt att spela inför publiken. Jag kan bara se när du står med Malmö Rekordskölden i hjärtat. Det är grymt. Ja. Men du, en fråga. Nu är det mycket supporter på det här som kollar på de här bitarna. Vad skulle du vilja säga? Alltså lite grann säga, vad förväntar du dig som supporten? Jag menar, du har ju sett matcherna, du har onekligen 6 ståplats också.
Lite idéer Seb, alltså, du kommer från ett ställe som har en helt annan kultur. Vad hade du velat sagt till dem nu alltså? Nej, men det är just det här lite som man snackar om, att komma hit och älska Malmö. Det här draget, ge inte upp, kom hit för hockeyn och stötta oss. Oavsett resultatet i stort sett, vi behöver ert stöd och er hjälp hela tiden. Så ge aldrig upp oss, var där hela vägen. Precis, när man förtjänar det som minst då man behöver det som mest. Precis, när man leder med 10-0 så rullar det på ganska bra, men när man ligger under med 2-1 eller 3-1 är då man behöver det. Ja, så att, kom hit och stötta oss, ge järnet, älska oss oavsett. Du, jag måste säga att jag tycker att du är en grym person alltså. Att du ställer upp på detta till supporterna, fantastiskt. Inga problem. Tack så jättemycket, så tackar vi från Rektorsgalan, då vinkar vi. Hej! Tack så mycket, hej!